Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets sista kalendervideo, kan vi väl ändå kalla det. Här sitter jag mitt i mitt vardagsrum, så om det är lite ekoigt så förstår ni varför. Och jag har radat upp alla mina 80 adventskalendrar runt mig. Det ligger också på golvet här nedanför som ni inte ser, och lite längre upp här i hörnen som ni inte nödvändigtvis ser. Men om ni inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Jag har varit galen nog att öppna nästan 80 adventskalendrar i år. Och det är galenskap nu när det har blivit som det blivit. Jag har försökt att spara alla hela det här året, och det har onekligen blivit ganska många. Och idag tänkte jag att vi skulle sammanfatta. Den här videon kommer inte ha några som helst spoilers. Jag kommer inte prata om produkter eller innehåll mer än för att visa min åsikt eller varför jag tycker saker. Och vi kommer prata om alla saker. Jag kommer titta lite på min telefon. Jag har saker som bästa sminkkalender, bästa hudvårdskalender, bästa bubblaren. Vi har bästa och sämsta märkeskalendern, bästa och sämsta varuhuskalendern. You name it, vi ska prata om så himla mycket. Men någonting som ni alltid väntar på är: hur mycket pengar har då Margareta spenderat på adventskalendrar i år? Och jag har gjort en snabb räkning idag, och jag insåg efter en stund att det är omöjligt att veta exakt, för kalendrar kan kosta lite olika mycket. Det kan också vara en del av de här kalendrarna vi har köpt från Storbritannien, så att alltså pund och svenska kronan kan ha ändrats lite grann etc. Men jag har i stort sett spenderat 61 840 kronor. Och då har jag fått några stycken gratis. Jag har fått kalendrar som Lyko, så jag tror att de ligger här någonstans. Lykos alla tre kalendrar, det har jag också köpt tre stycken till er som tre utav er har fått hem. Jag har fått båda rituals, jag har fått lite kalendrar. Jag kommer inte prata någonting om vilka jag har fått och inte i den här videon. Ni kan alltid lita på min ärliga åsikt, det vet ni om ni följer mig här på kanalen. Och om ni inte följer mig än, prenumerera, jag gör så mycket rolig content året runt. Men i alla de enskilda videorna så har jag givetvis berättat vilka jag har fått etc. Sen kommer jag också att länka alla kalendrar som jag vet är i lager fortfarande här nedanför, om ni ännu inte har handlat eran kalender och har lust att göra det. Ni får också jättegärna använda mina reklamlänkar nu när ni handlar, när det är Black Week, det är Black Friday, det är julklappshandling och allting. För som ni förstår, de här 62 typ 1000 kronorna som jag har lagt, har jag lagt ifrån mina egna privata pengar som är hårt ihoparbetade, och jag är inte någonstans i närheten att få tillbaka den typen av pengar från reklamgrejer på YouTube etc. Så om ni vill stötta mig och mitt extremt hårda arbete här, så tveka inte att använda mina reklamlänkar. Det kostar ingenting för er, och ni kan handla vad som helst via länkarna. Går ni in på Kicks kan ni handla vad som helst på Kicks till exempel. Men nu ska inte jag tjata mig om det. Jag har alltså spenderat 62 000 kronor. Jag har kanske fått kalendrar för ytterligare 10-15 000 kronor. Inte jättemånga kalendrar, men en del har jag ändå fått gratis, och det är jag väldigt tacksam för. En del av företagen har varit extremt schyssta och skickat ut saker innan. Märken som till exempel Hudoteket sticker ut jättemycket för mig. Jag hade en hel månad på mig att videon lag ut en hel månad innan den lanserades, vilket gjorde mitt jobb jättemycket enklare. Så jag är jättetacksam för det, verkligen. Så! Med det sagt, nu kör vi. Och jag har gjort en lista här i min telefon. De här åsikterna är mina egna. Jag har kanske glömt någon. Ni får förstå att saker som jag har sagt för en månad sen kan ju vara helt orelevanta, för att jag har öppnat så många fler. Jag har öppnat 80 stycken. Jag kan inte komma ihåg, trots att jag har ögat igenom alla mina videor, så kan jag inte komma ihåg vad som har varit i varenda liten kalender. Så ni får helt enkelt se det här som min personliga recension på adventskalendern 2020. Let's go. Sista grejen. Två sista grejerna förresten. På fredag, Black Friday, så släpper jag min alldeles egna palett Incendio. Och för er som inte har sett den, så finns det en video här på min kanal, jag kommer länka den nedanför, där jag visar upp den. Den kommer finnas på glossgods.com. Den kommer kosta 299 kronor. Och vill ni stötta mig så får ni jättegärna springa och kika in den, eller dela den, eller whatever. Jag är så himla glad över den. Jag ska inte tjata mer om den. Vi har också något sjukt roligt i den här videon. Jag ska se, jag ska lägga bort den så att den inte går sönder. Och det är att adventskalenderöppningstävlingarna är inte över. Från och med idag till och med den, nu ska vi se, den 1 december är på en tisdag. Så från och med idag till på söndag, notera då att kalendern kan komma några dagar sent, så kommer jag tävla ut några adventskalendrar. Bland annat så kommer jag att tävla ut Shiseido, som jag inte har hunnit öppna på kanalen, den kom för sent, jag orkar inte mer. Den kommer någon av er få, kostar 1300 kronor. Superbra, nu har jag kikat på innehållet.
Jag kommer också att tävla ut vinnarfavoriten i år. Nu öppnade jag den här. Sorry! Vinnarfavoriten varje år och en personlig favorit, The Body Shop Stora. Jag kunde inte hålla mig, givetvis så ska ni få chansen att vinna en sista sån här buse. Och jag har en, den kommer i två kartonger. En adventskalender ifrån Snipp som är den sista adventskalendern för 2020. Jag hade redan fixat hem en, eller med hjälp av en vän redan beställt den här. Och sedan frågade Snipp ifall de fick, de heter ju inte Snipp förresten, Sniff säger man, sorry. De hade, ville skicka ut den, så jag tackade ja till det också. Och det betyder att jag har den som jag köpte till mig själv här i rummet. Den kommer någon av er vinna. Och om ni såg den videon så vet ni precis varför ni vill vinna Sniffkalendern. Och sedan har jag också en liten make-up-mecka adventskalender som jag tycker att ni har gjort er förtjänt av. Så vill ni vinna någon av de här adventskalendrarna, följ reglerna här nedanför. Jag kommer att skicka ut dem snabbt, så jag behöver era svar snabbt när ni, när tävlingen är över. Jag kommer att skriva till er privat och ni kommer att behöva svara som sagt väldigt snabbt för att ni ska hinna få den till första eller andra december. Reglerna för dem är bara prenumerera här på YouTube, följ mig på Instagram och lämna eran favoritkalender här nedanför i kommentarsfältet. Glöm inte med att ta med ett lilla Instagram-handle om ni tävlar, så att jag kan se vilka som är med och tävlar. That's it. Nu tar vi telefonen och kör. Okej, sammanfattning av adventskalender 2020. Spenderat 61 840 kronor. Eran favorit som jag har fått mest respons på, som jag har fått mest glädjerop på, jag har sett flest människor som har taggat mig när ni har köpt dem etc. Det är Lykos mellanstora kalender, den för 500 kronor. Holy shit vad ni blev taggade på den. Den sålde slut direkt och det var en, det är en fantastisk kalender. Lykos koncept med att ha tre kalendrar i år är genialiskt. Wow! Det var en dyrare, en mellan och en för män. Fantastiskt. Sedan har ni givetvis snackat om busen som jag pratade om tidigare. Stora trend står här bakom mig precis. Det är ju Body Shop Stora. 1395 kronor. Fenomenal. Slagit alla rekord igen. Alltid strålande recensioner. Jättebra kalender. Massa full size. Bra blandning. Ni har dött för den. Därför också som jag tog med den här. Givetvis. Och sedan är den sista som jag tycker att ni har raveat allra mycket om, med all rätt, det är Sephora Favorites eller Sephoras lyxkalender. Den står precis här, jag är lite osäker på om ni ser den, ni är så långt bort för mig här nu. Men alltså wow, vilken kalender. På det dyra spektrumet definitivt, men vilken kalender, och det har ni verkligen visat. Jag är ganska säker på att det är en av få riktigt bra kalendrar som är fortfarande kvar i lager. I sådana fall har jag länkat den här nere för givetvis. Bästa lyxkalender, och då har jag sagt lyxkalender är ju ett, vad ska man säga, ett ganska diffust ord. Det går inte bara att säga bara den här lyxig. Men min favorit lyxkalender är den här busen som står här färgglad. Det är Space NK. Space NK är ett apothecary ifrån Storbritannien, ett riktigt lyxhus. Och de, vilken jävla kalender. Holy shit, vad bra. Den måste vi vara snabba på nästa år. Jag är så glad att jag fick tag i den. Det är en av de kalendrar som jag sparade allra mest ifrån på hela året. Och det säger en hel del tycker jag. Bästa budgetkalender, jättesvår. Vad är budget? Det går inte att svara på. Jag förstår att många tycker att kalendrar som kostar 150 i budget, några säger upp till 500. Jag har bestämt mig för att inte definiera det så, utan jag tycker att det här är rimliga budgetkalendrar. Och de tre som jag tycker är allra bäst är H&M Beautys egna. 249 kronor om jag inte missminner mig. Svinrolig, verkligen en kanonfin liten kalender. Lilla Yves Rocher tycker jag är verkligen, jag undrar vad den står. Jag vet inte om ni ser den, i sådana fall så står den här uppe någonstans. Så himla bra, jätterolig, jag är väldigt chockad över att jag tyckte så mycket om den. Men jag är verkligen jätteglad över den och jag tror att det är en väldigt rolig kalender för väldigt många människor. Också en väldigt bra mix liksom. H&M's har ju mest smink givetvis, eller i stort sett bara smink. Så det är väldigt annorlunda kalendrar. Och sedan måste jag säga att bästa budget, det är en 12 dagars adventskalender, så det är givetvis att det är lite skillnad. Och det är inget mindre än ASOS 12 dagars kalender. Fenomenal kalender, så rolig. Jag tyckte att 12 luckors kalendern var bättre än 24 luckors kalendern. Och då var 24 luckors kalendern min favorit förra året. Om ni har sett sammanfattningen från 2019 så vet ni att ASOS vann min personliga favorit förra året.
Och det gjorde den inte i år. Den var inte dålig, men den tog inte favoriten. 12 dagars däremot. Excellent. Sedan, någonting som ni ofta frågar om, det är bästa hudvård och bästa smink. Vi börjar med bästa hudvård. Och här snackar vi för den stora hudvårdsnörden. Den som är mest intresserad, är väldigt insatt i hudvård eller vill bli väldigt insatt och testa mycket olika hudvård. Då tycker jag att Hudoteket som är precis bakom mig och Skin City är givna. Sen måste jag också säga Lykos stora kalender, den röda. Väldigt mycket hudvård, inte bara hudvård, men väldigt mycket hudvård. Otroligt trevliga hudvårdskalendrar. Jag skulle rekommendera de tre till alla tre, alltså till vem som helst som är insatt eller vill bli insatt inom hudvård. Sedan har vi bästa smink. Och bästa smink var inte lika lätt som jag trodde. Men sen när jag väl bestämde mig så var det givet. När jag tittade igenom listan, du vet, gav det lite tid, tittade igenom lite videor. Essence Do It Yourself och Catrice Do It Yourself är två helt fenomenala kalendrar. Budgetkalendrar, i stort sett bara smink. Det enda nackdelen som några av er inte tycker om, som jag själv tycker om, det är att de kommer i lådor och man får själv plocka ihop själva paketen. Så det blir som en stor mystery box liksom. Men väldigt roliga och väldigt prisvärda sminkkalendrar. Som jag tror att väldigt många skulle tycka om i ganska många åldrar liksom. Ska vi vara så brutala att vi tar årets sämsta adventskalender? Behöver vi ens? Kan vi säga det i kör? Real Techniques vinner årets sämsta adventskalender och det är väldigt lätt faktiskt. För er som såg den videon så betalade vi mer eller mindre 800 kronor för den sämsta adventskalendern i alla prisklasser någonsin. Hade jag betalat 200 kronor för den så hade jag blivit besviken. Och jag betalade 800 kronor. Den, om jag har förstått det rätt, så har den blivit tillbakadragen. Folk som har begärt tillbaka sina pengar har fått tillbaka sina pengar. Jag gjorde inte det för jag ville ha den kvar. Den står här någonstans. Och holy shit alltså. Vilken jävla dålig kalender. Men det finns faktiskt en, eller egentligen två kalendrar som också kvalar in på den här. Och det är helt enkelt för att ett, jag är besviken. Två, ni var besvikna. Tre, de har inte lärt sig någonting från tidigare år. Och fyra, de kör bara sin grej och skiter i alla andra. Och några kommer tycka att jag är lite orättvis. Jag tyckte inte att det var så illa när jag öppnade dem. Men när jag ser i den stora helheten vad folk gör, märken gör med sina pengar, så tänker jag, what the fuck. Och det är L'Occitane. De har två storlekar, båda var under all kritik tycker jag. Ja. Ni får titta på videon om ni vill se mer än så. Jag kan inte säga mer än så utan att spoila kalendern liksom. Det vill jag inte göra. Årets bubblare. Med andra ord med bubblare så menar jag årets överraskning. Vi har blivit chockade, vi har oat och aat. Och jag har inte öppnat dem tidigare. Och det är tre stycken kalendrar. Först och främst så är det busen som ni kan vinna. Woo! Makeup Mecca. Makeup Mecca har ju släppts i Sverige i år. Jätteimponerad av kalendern. Och många av er har älskat den. Och kommer att älska den i december. Superkul. Bubblare, förlåt mig. Bubblare nummer två är Holland och Barrett. Jag vet inte om ni ser den, men den ska stå här någonstans. Här precis står den bakom mig. Och Holland & Barrett är en kedja som har funnits i Sverige men som tyvärr har konkursat i Sverige. Men det finns bara i Storbritannien så det gick att skicka den därifrån. Och det är en, de har mycket så här, jag vet inte om hela var ekologiska, men det är liksom mer clean makeup eller natural makeup. Eller skincare liksom, alltså skönhet. Och wow, vilken rolig kalender, jag sparade också jättemycket därifrån. Jätteroligt och ni var verkligen taggade på den. Framförallt för att det var extremt många full size produkter för ett ganska billigt pris. Och den sista bubblaren som jag tror att nästan alla utav er som har sett den videon håller med mig om. Och det är den där busen som står där precis. Zalando. Vem fan trodde när det är några veckor kvar att Zalando kommer och gör en skitsnygg, genomtänkt, fenomenalt värd adventskalender för typ 700 spänn. Jag trodde i alla fall inte det. Och om jag hade haft en reklamlänk till den, då hade jag kunnat
säga upp mig, tänkte jag säga. Nej, det hade jag inte kunnat. Men då hade jag kanske klarat det här adventskalenderåret med inte alldeles för mycket eftersläpande liksom. Holy shit, vad ni tände till på den. So did I. I loved it. Årets förbättring, och det är egentligen ingenting som jag kan prata mer om för att då kommer jag spoila. Det är i alla fall Glossy Box och Skin City. Jag tycker att de har tagit åt sig av förra årets kritik. De har gjort en bättre kalender. De har fortfarande gjort sin grej, men den är bättre, den är mer stabil, allting. Jag tycker både Skin City och Glossy Box, inte för att de nödvändigtvis var dåliga förra året, men de är mycket, mycket bättre i år. Och det ska de faktiskt ta åt sig. Men jag kan inte säga så mycket mer utan att spoila den, det tror jag att ni förstår. Årets försämring dock. Vad var bra förra året? Vad var görbra? Men som inte höll standarden. MAC Cosmetics. Och jag är så besviken av att säga det. Ni som har sett den videon vet att jag var pepp. Åh du jävlar vad pepp jag var. Den är skitfin. Nu är det väldigt glärigt här, men den är så fin. Hela julkollektionen är så fin. Men den är så tråkig. Lucka nummer 24 säger bara ni som har sett den. Oh my god. Och färgvalet på en del produkter, det blir så här, men snälla, another one. Do we need another one? Och ja, nej, det gör vi inte. Så himla besviken. Estetiskt vackrast. Vackraste kalendern som jag tycker. Den enda tror jag som jag kommer att behålla. Det är den här lilla busen här. Lush. Oh my god. Det är nästan så att jag vill visa den. Hur långt bort är det? Hur mycket kommer vi riva? Men alltså, det är alltså en koffertväska. Med, alltså, tillhörande de här. Och den är så jävla fin. Fy fan vad den är fin, hörni. Och jag förstår att vi allihopa kommer tycka att olika saker är fint. Men för mig är den här så givet. Och jag kommer absolut att ha den kvar. Jag kanske behåller någon mer. Men nej. Jag tror inte det, den är så himla fin. Bästa blandning, och det är väldigt lätt. Alltså bra blandning, vad har hudvård, hårvård, lite smink, lite hudvård etc. En bra blandning helt enkelt. Både köpt stora, det har jag redan sagt i videon. Fenomenal blandning som passar typ alla. Även om man inte gillar en kategori så är det så lite av allting. För att det är mycket av allting, förstår ni? Att den vinner, helt klart. Andra saker som har lyckats riktigt bra, det är Glossy Box. Det pratade jag om i den videon. Fruktansvärt bra blandning. Det är inte 20 produkter utav samma typ av produkt. Utan det är liksom, utan att spoila, så är det liksom en hudvårdsprodukt där till det steget. Och en hudvårdsprodukt till det steget. Och ett till det. Och en sminkprodukt till det steget. Etc, etc. Inte massa såhär 20 läppprodukter så här. Och det tycker jag personligen väldigt mycket om. Och värderar väldigt mycket en bra blandning. Och just det, den sista som jag faktiskt är chockad men jag absolut ville ta upp på någon. Det är inte en av de absolut bästa kalendrarna i år, men det var definitivt en riktigt bra kalender. Den står längst upp där, jag vet inte om ni ser den. Men det är, nej jag tror att den sticker ut lite här. Det är Eleven. Eleven släppte sin kalender, de har haft uppehåll på ett år. De har haft kalender och sen har de inte haft kalender och nu har de kalender igen. Jättefin kalender, superfin blandning. Den är bara inte absolut bäst, men den är inte på något sätt dålig. Den är riktigt trevlig, har man köpt den så kommer man inte ångra sig. Sen har jag då två kategorier, alla två per kategori. Och det är bästa märkeskalender och sämsta märkeskalender. Sen har vi bästa varuhuskalender och sämsta varuhuskalender. Och det här har ni gett någon av er, tack så mycket. Gett en rekommendation att jag ska ta upp. Och med det så menar jag, med märkeskalender så menar jag när det är ett märke som Body Shops eller Armanis eller du vet så. När det är ett märke i en kalender, och med varuhuskalender så menar jag typ till exempel Lyko som är liksom ett, eller Kix eller Olens som har liksom massa märken. Eller Sephoras som är blandat då. Och jag börjar med bästa märkeskalender. Återigen, jag är ledsen, ni vet att jag älskar Body Shop. Men alltså den vinner. Det spelar ingen roll att jag jobbar i en Body Shop butik. Jag har öppnat den kalendern sedan innan jag jobbade på Body Shop. Och jag kommer öppna den långt efter att jag har jobbat på Body Shop. För jag älskar den. Den är så himla bra. Det är jätteenkelt för mig. Sämsta märkeskalendern är L'Occitane och Re-Teknik som vi pratat om tidigare. Men jag måste också ge en big jävla shoutout till Camilla Pil. Holy fuck vad dålig. Ni som har sett den videon, ni vet. Jag kan inte säga någonting mer varför jag tycker de är dåliga. Ni får kika in helt enkelt. Bästa varuhuskalender då.
Lätt, jag har redan pratat om hur mycket jag tycker om Lyko. Jag har också pratat om att jag tycker att Eleven har gjort en jättetrevlig kalender. Men de två som verkligen sticker ut som jag tycker är högst upp tillsammans med Lyko, det är jättesvårt att säga, jag har öppnat 80, ni förstår. Det är Look Fantastic. Och det tyckte ni med, den sålde slut så löjligt jävla fort. Den står bakom MAC-kalendern där. Oh my god, så jävla bra. Hands down, en av de bästa. Och det var en av de första vi öppnade. Och då var jag helt så här: oh my god, hur ska någonting kunna vara bättre? Men jag har öppnat och jag har öppnat och jag har öppnat. Och jag vet inte om jag tycker att någon har varit så mycket bättre. Ärligt talat. Och sedan är det en av mina favoriter då. Och det är ju såklart Sephora Favorites då. Som jag pratade om tidigare. Fenomenalt för att vara ett varuhus. Det är en bra blandning av olika märken. Bra blandning på storlekar. Det är smink, det är hudvård. Det är liksom, det är en så fantastiskt bra mix. Så om ni fortfarande letar efter en varuhuskalender. Jag är som sagt 80% säker på. Jag har inte tittat på några dagar, men jag tror i alla fall det. Att den finns kvar. Och jag är helt säker på att den finns kvar i butik. För jag var i Sephora butiken för inte alls länge sedan. Och då hade de det kvar i butik. Så den finns. Och när det kommer till sämsta varuhuskalender så var det inte alls lika lätt som sämsta märkeskalender. Jag har faktiskt skrivit att det är faktiskt ingen som är så himla dåligt. Vi pratar, nu ska vi se, vi pratar Nordic Feel, Zalando, vi pratar Look Fantastic, Glossy Box, vi pratar, eller kanske inte Glossy Box, kanske inte får vara med. Men vi pratar Space NK, vi pratar, ja men vi pratar så många. Men den som jag är lite besviken på, det är Kicks. Och det är inte för att Kicks kalender är dålig, för det tycker inte jag. Speciellt inte för priset, så missförstå mig inte. Men anledningen till varför den får sämst, det är för att de hade kunnat göra någonting så galet bra. Kicks kalender i år är alltså deras egna märken, eller då koncernen som äger Kicks. Och de har liksom gjort märken, ni vet, Budgie, vi snackar Flair, vi pratar Monsoon, vi pratar du vet så. Och jag blev besviken. Det är inte en dyr kalender, det är en väldigt trevlig kalender, den är fin, det var inte så. Men jag blir besviken, de hade kunnat göra någonting så vansinnigt bra. Och det blev bara okej. Och jag hoppas verkligen, om de vill ha min feedback, maila mig. Jag kommer berätta precis, jag vill bara inte spoila den här videon varför jag tycker att den är bara okej. Men fan, det hade kunnat bli så jävla bra. Fan. Sen är det den svåraste. Av allihopa. Vill ni veta vad det är? Det är någonting som jag brukar prata om. Och det här är, vad är min personliga favoritkalender? Om jag skiter i er, jag skiter i priser, jag skiter i hur jobbiga de har varit att få tag i. Om jag bara tittar på kalendrarna, vilken hade jag blivit gladast av att få? Och då tänker ni, men det går ju inte. Åh nej, det går inte! Jag har öppnat 80 kalendrar i år, beroende på vilken dag jag öppnat dem. Så då skulle jag säga olika saker. Jag måste dock, tror jag, säga Space NK. Det är en av kalendrarna som jag sparade mest ifrån, blev mest imponerad på. Dock en fruktansvärt dyr prislapp. En annan kalender som jag har absolut älskat, som också har en fruktansvärt dyr klapp i lilla huset där bakom. Jo Malone. Det är ett parfymhus som ni inte så många av er vet vad det är. Och det var för att jag verkligen ville testa massa dofter från Jo Malone. Och det var perfekt för mig. Löjligt perfekt. Och jag måste nog säga dem, jag älskade Zalandos. Jag har älskat så många, ni har sett mig vara så positiv i år. Ni måste tro att jag är världens mest positiva människa. Så positiv som jag varit i år. Men det är så många fina kalendrar. Och överlag tycker jag att företag har gjort ett fantastiskt step up på de här. Och jag har öppnat kalendrar, även om det eskalerat då. Hur många år? 4 kanske. Och jag har alltid haft mina egna skönhetskalendrar. Jag tycker att det är en fantastiskt rolig utveckling. Så glöm inte bort att tävla om kalendrarna hörni, alla grejer står nedanför. Prenumerera om du inte redan gör det, det är det minsta du kan göra. Snälla, efter att ha underhållit er så många. Jag vet inte, jag har inte sovit en hel natt sedan augusti alltså. Jag har jobbat, jag har lagt upp 100 videor sedan augusti. Och det är mer än de flesta youtubers lägger ut på ett helt år. Och jag är stolt, jag känner mig duktig. Jag är trött nu. Jag är glad att det här är över. Jag är tacksam för ert stöd. Tack så jättemycket för att ni har följt med i år. Det har varit så roligt. Jag skulle bli så glad om ni ville stanna kvar på kanalen. Använd jättegärna mina reklamlänkar om du handlar någonting nu i dagarna. Inför jul. Efter jul. Forever. Snälla. Så att jag kan äta mat igen imorgon. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att ni är fantastiska.
Och så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!